Hade du sökt mig? Ja, hej. Varför jag ringde till dig var för att jag har läst en del om den här satsningen på den här sporthallen och bowlinghallen i Ludvika. Som fick lite kritik av skattebetalarna för att, ja, ska verkligen kommunen driva bowlinghall? Jag tror inte att det är kommunen som driver, men det vet jag katten. Om det inte är en förening som har. Mm. Nej du, det är nog kommunen du, när jag tänker efter. Jag ska bort och bowla här. Mm. Jag undrar om du skulle vilja betala för mig. Nej, det är inte. Nej, jag måste ju ha pengar till fika. Hej, ursäkta. Nej, det var. Martin Borgs heter jag. Nej, det var. Betala? Varför det? Jo, snälla, jag ska bowla, behöver pengar. Betala för det? Varför då? Varför skulle du det? Ja, just det. Varför skulle jag det? Nej, då har du rätt i. Ja. Tack. Nej. Inte? Det får du göra själv. Får jag göra det själv? Ja. Varför det? Jag har inte mer pengar än du har, tror jag. Varför det? Nej. Nej, det får du. Okej, tack. Nej. Jag behöver mer pengar själv. Jag har inte mer pengar än du har, tror jag. Pankensamt, en fattig pensionär. Inte en krona? Nej. Varför inte? Nej, men det är ju din fritid och inte min. 8 kronor. Tycker ni att det är bra? Det är klart det är bra för de som spelar. Det är bra för de som spelar? Ja, givetvis. Ja. Betala. Varför det? Jag har inte mer pengar än du har, tror jag. Pankensamt.